Cyklisten Bahman Golbanesad, från Iran har omkommit efter en allvarlig krasch under herrarnas linjelopp. Bahman Golbanesad blev 48 år gammal. Och med mig här i studion har jag Robert Börjesson, vår sportkommentator. Det här dödsbudet är förstås en chock för många av dem som deltog och för alla som bevakar cykelloppen på plats. Ja, det är det naturligtvis. Det här kommer naturligtvis leda till en ny debatt om hur de här banorna byggs, hur man planerar dem. Under OS så hade vi en annan otäck olycka när Annemiek van Vleuten, holländskan, kraschade otäckt i en nedförsbacke och fick allvarliga skador, både en allvarlig hjärnskada och en fraktur på ländryggen. Och då befarar man ju också att det skulle kunna ha blivit ännu otäckare, att även hon kunde ha förlorat sitt liv på grund av den där olyckan. Mm. Nu klarade hon sig, men uppenbarligen så har även den här banan kanske byggts för farligt då. Och då handlar det om de höga hastigheterna och de snäva kurvorna och så vidare. Nu vet ju inte jag exakt var den här olyckan var, men i van Vleutens fall så handlade det om, det var en uppförsbacke i slutet av banan, man åker upp i bergen och sen ner mot målet då, så åker man ner för väldigt, väldigt brant. Och Emma Johansson, vår svenska stjärncyklist, hade pratat redan innan loppet om att det var farliga backar och att hon planerar att ta det extra lugnt då. Mm. Och så var det även, ska jag säga, i det här loppet, alltså den iranska cyklisten Bahman Golbanesad, som ni ser här på bild, omkom. Olyckan skedde då han tappade kontrollen över sin cykel i just en nedförsbacke och kraschade ner i asfalten. Sen slog han huvudet dessutom i en sten när han föll till marken. Han fick först akutvård på platsen och fördes sen till ett sjukhus i stadsdelen Barra de Tijucan och i Rio de Janeiro, alltså där Paralympics just nu pågår. Hans liv gick inte att rädda. Enligt sajten och Globo så avled Golbanesad efter att han drabbats av ett hjärtstillestånd under sjukhusvården. En otäck krasch alltså under Paralympics i Rio de Janeiro då Bahman Golbanesad från Iran kraschade i en nedförsbacke och så illa att han senare avled på sjukhus.